Hej på dig travvänner, tätt på given nu. Man sitter med lite heshet i halsen efter de underbara torsdagstävlingarna på Bergsåker med Mittolly Norrlands Grand Prix på nätinnan och treåringsloppet. Ja, fina tävlingar, men travtävlingar är ju alltid inte av denna höga klass som vi hade på torsdag, men det går ändå att vinna pengar på söndag också, och därför så har vi gjort en liten travspegel. Intervjuerna kommer vi att lägga ut på vår hemsida på förmiddagen på söndag för att få dem lite aktuella och få tag i dem som kan uttala som hästarna. I första avdelningen blir förmodligen nummer 4 Forest Brodde ganska stor sträckfavorit och ska ju så vara också. Bra på distans, och för mig känns det som man kanske bombas till ledningen efter en 400-500 meter. Men jag är väl inte riktigt säker på honom, för han har ju lite ojämna prestationer, men det här loppet står han väldigt bra inne också. Men jag har tagit med 3 hästar emot och börjar med nummer 1 Living Peak, som var bilder från Hagmyren senast. Då gjorde den en debut för Emma Bjerkås i ett lärlingslopp där nere, och Robert Skoglund körde och tog ledningen och tog emot en tidigt avancerande storfavorit i det där loppet. Och även om det till slut blev lite stömma ben, så var det ett riktigt plusbetonat intryck, och att absolut att hästen är stark och rejäl, det visar han där nere. Och han har gått 15-3 följväg och vunnit lopp, så att bra på segerprocent, 11 segrar på 45 starter. Och Emma Bjerkås visar på Bergsåker på torsdag kväll en riktigt fin häst som vann på slutet utav det här Needlefish, och den var riktigt bra. Vi går sen till häst nummer 3, Super IM, som kommer med 2 plumpar i protokollet efter segern uppe i Östersund i ett lunchdrav. Oplacerad på Bergsåker, då tror jag han var långt ner i kön innan han fick fritt, kanske till och med satt fast. På Bollnäs senast så var det också en hel del strul med i loppet. Håkan hade ju ett 12:e spår, och när man var mitt i sista kurvan hade han säkert 20-30 meter fram till täten. Men bra avslutning, 12,5 sista 4 ut i 3:e-4:e spår, och dessutom kom han ut lite långt i banan in på upploppet. Ja, det känns som en Super IM, ganska startsnabb om man vill trycka av han. Körs han på safety, då kan det ju vara lite grann besvärligt att nå ledningen. Men gör han det, då släpper man förmodligen till Forest Brodde. Och, man leker inte med en bra Super IM, och ni såg avslutningen. Fantastiskt bra tycker jag. Sen tar vi med också en fjärde häst i form av nummer 5, Matrix Revolution. Lisat Bettbelander, Truls Andersson Sambo, körde på Solvalla. Näst senast, nu senast Eskilstuna galopperaren. Visar lite form, och i Östersund så var den femma på 15 tid med Truls. Så nu är det Truls igen, bra läge, bra på distans, och jag tycker faktiskt att han gick ett bra lopp på Solvalla här. Ni ser Elisabeth Melander kör upp i ryggen nästan på en häst som vars kusk upp. Det är lite konstigt att vingla på. Nej, det kan vara en kul sträcka att ha med, även om formen är väl lite dunkel i alla fall. Vi går till den andra V5-avdelningen då, och här tittar vi på nummer 1 Prejerås som vann på Hagmyren. Ja, det var ju ett lopp som inte höll någon högre klass, men Prejerås visar bra form och bra skalle. Fick en tryckare varv kvar, och om ni tittar på rytmen så är det ju inte helt klockrent. Ulf Olsson berättade att hästen var lite för tung, och man vet med vetskapen om Svante Båt och Ulf tillsammans, så pratade jag med Ulf mitt på dagen på fredag. Han trodde den skulle lättast betydligt. Det såg i alla fall riktigt rejäl ut och visar bra uppfattning och bra löphuvud. Så att, jag tror att den Prejerås på väg uppåt. Så tar vi med nummer 3, Delectable Ås, som var med på Solänget i onsdags på V86. Fick en lång väg fram då och visar väl hygglig form. Jättebra på Bergsåker gången före när den galopperar bort massor från start. Spurtar ju sedan riktigt, riktigt positivt som 3:a i mål. Känns som att Delectable är så pass startsnabb så han kan få rygg på Prejerås eller till och med nå ledningen. Ja, intressant häst i alla fall som är på väg uppåt, även om han kroknade lite på Solänget där sista 200 efter att ha fått ut i 3:e spår först på sista långsidan. Så tar jag med nummer 7, Vikings New Lane. Jag har inte fått några riktigt positiva uppgifter som jag kan stå för, men jag har hört att den tränar bra hos Robert Berg. Det är i alla fall en häst som kommer med en fin stam, Viking Kronos, och de måste man ju alltid beakta. Och så srobbar han några månader, så att det här ser intressant ut. Och så tar jag med nummer 8, Banker Brodde, som avslutar bra senast på V75 på Årgäng. Det kan ni ta titta på själva i arkivet. Jag tycker att han är världens seger, var ju riktigt bra gången före när han vann på Bollnäs. 16 rader efter 2 avdelningar, och vi går till den tredje.
Nummer ett, Chicago Max, har vi lite bilder från Bergsåker när han var trea. Mötte bra hästar då, även om han ser lite seg ut så avslutar han följt godkänt. Och det var i det loppet Nordstar, våran rikshäst, Last Nordstar, och Ove Lindqvist och Ulf Olsson med en Svante Båthäst körde ganska tufft första tusen. Den här hängde på bra men blev lite benvek, men bra läge nu. Man ska inte underskatta hästar som så start, tycker jag, nu på sommaren. Det är alltid svårt att ta tilläggen i och med att det går så pass bra fort. Ni såg på torsdag kväll på Bergsåker hästarna i första V65 man som stod 20 som hade sina förespråkare. Samtidigt var ju helt chanslösa när de vann på en 14 tid på start. Chicago Max, mitt första streck. Sen tar jag med en liten rysare i form av nummer 5 Ima Scarlett. Var väl bara så där på Hagmyr nu senaste starten, men riktigt bra gången före. Och de där Ima-hästarna brukar vara speciellt bra om de är med framme på en gång, och det tror jag att han kommer att hamna. Det är väl inte helt borta i alla fall. Sen tar jag med nummer 12 Max Vox, som har varit bra spelad varje start och dessutom Bosse Eklund kört varje gång. Och jag tycker mig minnas att han har gjort några riktigt bra insatser med hästen. Sen kanske första hästen är nummer 13, Therese Ribston, som Lars Holm kör själv den här gången. Men Lars är rutinerad, så inga problem med det. Jan-Ove Olsen vann med honom på Bergsåker för någon 3 veckor sedan. Och då var han ju riktigt rejäl. Sprang mest och småbromsa och såg väl inte ut som någon vinnare någon gång egentligen. För ungefär mitt på upploppet han fick upp farten. Och jag tror att han är på väg uppåt, den här hästen. Kanske inte läget är så speciellt bra, men jag tror att Lars Holm anmält honom för att han ska få väg honom felfritt och kanske bygga upp självförtroendet på honom. Vi går vidare till den, det var 90 rader då med 5 hästar där. Vi går till den fjärde avdelningen, lopp 6. Och här tycker jag vi tittar på 3 Cool Curves som är mitt första streck. Cool Curves hade väl för oss oinvigda ingen riktigt knallform som man kunde se. Men det var många som strax före start berättade att Lars-Jan Söderberg var ganska nöjd med hästens prestationer och trodde på lite chans. Nu var det lite tursamt i och för sig, men ingen ska kalla falla över Cool Curves, för han avgjorde lätt. Och han berättade Lars-Jan Söderberg att hon kanske allra bäst om hon får smyga med som det blev. Hon var väl nära och tappa lite tempo sista 50 där när hon väl kom först. Men på läget måste hon ju vara ett tidigt bud här. Sen går vi och tar vi med naturligtvis nummer 10, He Lovely, som har gjort flera bra lopp. Stod lite omöjligt till senast på Dannero. Ganska stort fält. Bra gångerna före och har ju visat att hon tål att göra lite själv också. Och så tar jag med nummer 14, Ädelblod, som tredje häst. Ja, Ädelblod, den var ju segerlös inför starten som hon har tredje från slutet då hon vann på Bergsåker på ett väldigt bra sätt. Helt fantastiskt förbättrad. Och nu senast på Hagmyren, ja, då blåste Henrik Svensson fram till utvändigt ledan som ni ser. Och ja, där sitter han egentligen bara och åker ifrån den som var spelfavorit, och det var faktiskt riktigt, riktigt bra. Det är ju bra stam på mammasidan här på den här. Och jag tycker att man ska nog inte nonchalera den hästen även om hon har hunnit bli 6 år nu. Det finns flera lopp som hon kan vinna fortfarande eftersom hon har så pass lite pengar på sig. Bra startspår, och jag tror att Henrik Svensson sitter bra till med henne och kan ju också hästen väldigt bra. Så att jag tror att det är bra chans att Ädelblod är med i segerstriden. Mina 3 streck känns ganska säkra. Sista V5-man, ja, spikar jag nummer 9, Ökrosterbridge, som var bilder på. Men jag kan ju inleda med att titta på ett Warner för er som har råd och kanske gör en utskrivet. Warner var med på Bergsåker efter en comeback som höll på nära 9 månader igen och var ju kvalad för starten för, och jag tyckte han såg bra ut då. Vi visar lite bilder på det. Var väl lite grann rullig sista 50 här för Jan Östman, men det var väl för att dels gick det fort och sen tycker man väl att han har varit borta så länge, är han väl förmodligen mycket bättre nu med ett lopp i kroppen. Men jag tycker ändå att jag spikar nya Crosterbridge. Kom bort senast i Halmstad inom V75 som var ganska tufft lopp, men Räcker Grott på Bergsåker i våran konkurrens, och här gången för imponerar han vid segern. Jag tycker han har blivit helt annat flyt av honom. Här har Robban Berg gjort ett kanonjobb med, och även naturligtvis stallets personal. Nej, det känns ganska bra. Bra ryggar att gå på. Både Don Gentle och Warner startsnabb. Och jag är inte alls orolig för stallformen på Ros Robert Berg. Det är så här.
man många gånger så pratar man om att de går lite dåligt hästarna. Det är ju oftast missflytt, och Robban kanske hade en bra period i vintras och så har det varit lite dipp till och från. Ja, inte behöver man vara orolig om Robert Berg, absolut inte. Han kommer alltid igen, och för mig känns Cross the Bridge som en bra spik. Ja, nu har vi eldat på med en ny travspegel. Nu får vi en liten paus och hoppas att ni kan under tiden följa med Hagmyren måndag, Bollnäs dubbla travdagar, lördag söndag nästa helg, och sen har vi Bergsåker fredagen därpå. Men skönt för både Fred och mig att få en liten paus, men på söndag kör vi, och välkomna ut ni som vill ha lite pengar på söndag eftermiddag.